hänt idag egentligen? Vi har fått ett besked. Ja, det är så här att Medborgerlig Samling, riksdagsparti, ställer upp i valet i höst. Har ansökt om att få delta i Pride, då i Pride Park som utställare. Det gjorde vi i våras. Och nu har vi fått besked från Pride att vi inte kommer att få vara med. Vi utestängs alltså, och man säger att anledningen till det här är att vi har fel värdegrund. Vad tycker du och partiet om det här? Ja, alltså det här är helt ofattbart, förvånande, svårt att förstå. Alltså vi är ett frihetligt, borgerligt parti. Vi kallar oss för liberalkonservativa. Alltså vi ser människor utifrån en liberal syn, kan man säga. Vi ser människor som individer. Vi värnar lika rättigheter för alla. Vi är mot diskriminering och sådana saker, så att det är svårt att förstå. Och vi kan ju liksom bara göra våra egna gissningar om vad det här handlar om. Och det skulle då vara den här identitetspolitiken som finns då. Vi är ju motståndare till den. Och identitetspolitiken är just att man ser människor som olika grupper som står mot varandra. De står mot varandra i form av makthierarkier, och att man pratar om olika rättigheter för de här grupperna. Och vi är ju mot särrättigheter och särlagar. Vi tycker att det ska vara lika för alla, lika rättigheter. Och det kan ju då möjligen vara problemet. Hur kommer Medborgerlig Samling att hantera det här nu? Ja, alltså kan ju säga några saker om det här, alltså som vi reagerar, förutom med bestörtning då, det är ju att det finns ett antal problem med det här, och ett är ju ett demokratiskt relaterat problem. Det här är ju en mötesplats, Pride, för olika människor, men man samlas kring en gemensam sak, och det är ju rättigheter för hbtq-personer. Och det är ju en sak, då möts man där och då har man chansen att prata om allt möjligt annat som man tycker olika om. Så det är en viktig mötesplats för att, ska man säga, värna det offentliga demokratiska samtalet. Det är jätteviktigt att man möter oliktänkande, oliktyckande, och alla tycker inte heller likadant när det gäller hbtq-politik. Och det är också någonting som man behöver diskutera. Så det här är ju ett ställe verkligen där liksom mångfald borde tillåtas. Alltså tolerans är ju ett av kärnvärdena för Pride. Och så väljer man då att utestänga oss från det här. Det är svårt att förstå. Så det är ett problem med det hela, demokratiaspekten. Men sen handlar det också om att det här är ett evenemang som stöds av offentliga myndigheter och institutioner. Arbetsförmedlingen, Försäkringskassan, SJ, SL, Stockholms stad stödjer det här arrangemanget. Och det betyder då att våra gemensamma skattemedel går till det här. Och då väljer Pride, styrelsen då, om jag förstått det, väljer att liksom bort oss som parti att delta i det här. Det här är inte lika rättigheter, och det ligger liksom inte i vårt gemensamma intresse. Därför är det här ett problem, och det här måste vi gå vidare och titta på. Är det här okej att göra? Vi tycker inte det. Övriga borgerliga partier, andra partier är med. Varför kan inte vi få vara med? Ja, det är en bra fråga. Har skickat ett pressmeddelande idag om att ni kommer att göra ett eget arrangemang. Kan du berätta någonting om det? Ja, vi tänkte ha ett eget arrangemang den 2 augusti som alla är välkomna på. Vi har inte liksom tagit fram exakt vad det kommer handla om, men som sagt, vi återkommer med det i våra kanaler. Och sen kan man ju tillägga en sak i det här aspekten som kanske är särskilt lite sorglig eller häpnadsväckande, och det är det att Pride väljer ju bort ett parti här som har en homosexuell partiledare. Det här är inte någonting som vi går och framhäver hela tiden, för det handlar inte om det. Vi har ju valt vår partiledare för att han är klok, bildad, driftig och framförallt väldigt modig. Och sexuell läggning har inte med det att göra. Men ändå, man tycker att i ett sånt här sammanhang när det gäller Pride, då har man valt bort ett parti som har en sån, en sån syn som man tycker att Pride borde stå för, som man jobbar för. Och det är väldigt sorgligt. Jättebra. Tack så mycket, Josefin.